Är du trött på plyfaskivor med dåligt glid, asfalt som käkar upp dyra kompositklubbor och sunkiga målburar? Dundersuccén från USA och Kanada har äntligen kommit till Sverige. Better Hockey lanserar Home Training Centers. Otroligt smarta anläggningar som tar ditt spel till nästa nivå. Better Hockey har en hel arsenal av roliga och effektiva produkter som gör dig till en bättre spelare. Basen i alla anläggningar är Dryland Flooring Tiles. Ett genialiskt system av syntetis i hållbara och förstärkta plattor med ett glid som är så nära riktig is man kan komma. De är otroligt enkla att sätta ihop och på mindre än 20 minuter har du en träningsanläggning i världsklass. Mini Sweet Hands hjälper dig att få de där grymma handlederna du alltid har drömt om. Den monteras på nolltid och kan tas med överallt. One Timer är en smart passare som förbättrar dina passningar och ger dig ett grymt direktskott. Attack Triangle Pro simulerar en motståndares klubba och skridskor. Det är både roligare och bättre än att dribbla runt puckar eller koner. Dribbla med Smart Hockey Training Ball, Flypuck Black eller Green Biscuit. Passmaster är marknadens bästa passare som hjälper dig att få bättre passningar, bättre klubbteknik och ett vassare direktskott. Den kan användas både på is och off-ice och av flera spelare samtidigt. Complete Shot Stick Weight är en smart klubbvikt som gör dig starkare i rätt muskler så att du får ett hårdare och ett snabbare skott. Speedtrack X Radar Gun är en suverän skottmätare så att du enkelt kan mäta dina framsteg. Alla Supershooting Home Training Centers levereras med en fullstor målbur i toppklass och ett stort skyddsnät med blylina i botten. Framtidens produkter för rolig och effektiv off-ice-träning är redan här. Så släpp sargen, kom in i matchen och köp ditt eget home training center på betterhockey.se.